Ja, då ska vi se. Oskar har varit här och haft lite kul. Så våran lampa för vildsvin har gett upp. Så vi får byta den. Men vad som kan gå fel idag. Här är den nya lampan. Lite mindre, men det är samma watt i alla fall. Så att jag vet inte om de har blivit bättre eller om de är sämre. Här är första problemet. Hålbilden är för smal. Det var jätteroligt. Börjar bra. Man får hämta nya bult och så får vi ta och borra upp ett nytt hål. Det kunde ju passa. Ja, då har man en liten chefnyckel. Ja, så vi kan få i dem igen. Det var hemskt att den ska sitta då. Så säger det nu då. Dra fast den lite så. Ja, så vi bara koppla ihop den här skiten och. Jag har stängt av huvudströmmen innan också, så hoppas att det räcker. Så, nu ska det nog vara färdigt. Så har man en liten, så det går ner lite så. Ifall det kommer regn och droppar så droppar det inte in där. Så det var proffsigt. Så vi får väl sätta på och testa om det funkar. Här har vi sensorn, eller vad vi kallar det för. Jag ska se om man kan täcka för den. Se om det räcker att göra så ska utebelysningen tändas. Ja, nu tändes de. Jag hoppas att det lyser på utsidan här, annars så. Ja. Det är helt otroligt. Det kan det funka med en gång. Gött. Ja, nu får vi anse att det problemet är löst. Då tar vi nästa. Så ska vi se om vi kan se om man ser någonting, om den har ström eller om slingan funkar eller är trasig. Så man vet någonting i alla fall. Så vi gör en koll. Vi ska se. Detta är ju slingan som går ut. Om den piper denna så är den hel. Precis som så. Ja, slingan är hel i alla fall. Så det var ju en grej i alla fall. Då är det inget fel på den. Sladden är urdragen. Är det någon som vet varför det piper nu? Det fattar inte jag riktigt, men. Då ska jag sätta i sladden, får vi se en gång. Den ska vara på 42 volt, stod det på omvandlaren eller vad det är. Det står att det är 60,5 typ. Så den skickar ut alldeles för mycket, så frågan är om omvandlaren har gjort så att den får för mycket ström, så att den har gått sönder på grund av det. Det här är ju något som jag inte riktigt förstår. Varför den går upp till 600. Men ja. Är det någon som vet vad det brukar vara med sånt här, så får ni gärna kommentera eller så. Jag vet
vet inte om det är värt att lämna in den eller så, men det kanske det är. Den är stendöd i alla fall. Så man trycker på knapparna här så händer ingenting. Ja, vi får se då. Ja. Nu är det bara snart paxfläkten kvar. Ja. Då ska vi se om vi kan byta paxfläkt. Eller utsugsfläkt eller vad det kallas för. Man har några år i alla fall. Kanske är bra om man skruvar upp innan man försöker röka ur. Ja, han har limmat den rejält också nu så att det blir problem med förlusten. Jajamän. Det här såg gött ut. Eller motorn är ledset. Jag undrar varför det gick så trögt. Denna kommer ju så här. Hoppas inte det blir att den blåser in nu. Vi ser om man kan. Man borde inte ha elkabeln på utsidan tycker jag. Så. Om man känner snabbt på kablarna så kanske man inte får ström i sig. Gör inte det. Det är bättre när ni tar en näbbtång utan plasthandtag på. Nej, nu skämtar jag bara. Det får man inte göra heller. Men ni som är elektriker, kolla inte på detta för förmodligen gillar ni inte vad ni ser. Det här är bara hemmafix amatörmässigt. Får det gjort saker. Men det är bra med en sån här fläkt. Det blir skillnad om man är rädd om vissa saker så blir det inte så. Det är inte fuktigt. Fattar du som det var. Men det har funkat bra. Den här andra fläkten har nog funkat i 5-6 år i alla fall. Så då. Vi ska testa den en gång innan och se om den startar eller jag hoppas att den blåser in. Det funkar ju. Den håller pappret. Bra, då suger den. Perfekt. Det är helt otroligt. Nu stänger jag av vår silikon fast den. Jag kan inte skruva fast den och krångla med det. Så att jag tar bara lite silikon. Det blir nog bra. Man ser hur länge den håller. Ska jag fuska lite. Det är bra. Sen kan man tolka om det är fusk eller inte. Det håller ju det med. För den lilla fläkten. Jag har ingen lust att hålla på och borra med 6 extra hål i väggen. Rätt sen är så kanske denna går sönder och så har de ändrat bultcirkel eller något och så står man där igen. Ja, nu var ju kabeln uppåt. Det kanske inte är det smartaste. Ifall det blir någon fukt här så droppar det in i här. Vi får hoppas att det inte gör det då. Kanske lossa locket pyttelite så kan det droppa ut igen. Det får vara lite löst. Ja, jag vet ni hur ni inte ska göra. Jag vill bara visa det. Så vi starta sista gången sen det funkar då. Kanske bäst att göra papperstestet igen. Ja. Perfekt. Då funkar det igen. Biltema special har vi köpt den på. Ifall ni undrar. 129 eller 139 kronor. Så den borde hålla ett tag tycker jag. Jag kollar på andra fläktar. Den kostar 14-1500 men det är inget som säger att de håller längre. Det kanske den gör men då kan jag köpa 10 sådana här fläktar innan så att det borde hålla ett tag. Så vi kör på med nästa här. Ja, här står en liten Fiat. Fruns Fiat står. Den är inte stor.
De kunde åka i sån förr alltså med en familj jämfört med bilar idag. Det är ju helt otroligt. Den var inte stor. Nu startar man på en av de spakarna som är nere i där och igen. Och det är väldigt enkelt. Det är inte så mycket som kan krångla. En fin vagn. Jag fixar den. Så är det ett stativ här som man kan sätta in krycka. Jag hade den opererad min höft. Jag kunde inte gå. Så hade jag den som stöd och så la jag en bricka här på som man kan ha med, ja, om man nu vill ha med mat eller vad nu det skulle vara. Så den är extra utrustad kan man säga för höftoperations. Ja. Så hoppas inte jag behöver använda den igen. Så man kan lägga upp den. Kanske bra om den är på lite. Det blir nog bra. Så, visa nu Björn. Oj, i mitten. Ja, får vi se Björn. Oj, bra. Ja, det är inte dåligt. Perfekt. Det är så man gör. Ja, bra Björn. Ja, vi har fått in en kolv här som vi ska packa om för den läcker. Och sen har den här muffen har varit för lång så att det blir för trångt så den har blivit böjd. Så vi ska skära loss den och sätta på en lägre. Och så ska de ha en banjo här istället. Så vi tar väl och kör på. Då behöver man ha ringtejp här. Nej. Så. Vi vill testa och platta till denna lite om det hjälper. Jag vet inte. Vi får se om det går. Typiskt att det var så korta jäkeln. Funkar inte. Oj, det var lätt. Ja. Jag behöver inte ta i mycket där. Ska du köpa ett sisslott eller? Ja. Vi tar och vänder muffarna neråt så slipper det spruta till i taket. Det såg inte så gott ut. Det är nog dags att byta filter och grejer för det var väldigt dåligt det här. Och sen massa märken i kolvstången så här. Det kommer inte funka länge när den börjar läcka igen. På en O-ring som tätar. Det var inte mycket. Eller 2 då. 2 O-ringar var det som tätar. Skrapringen ser okej ut så att det finns ingen anledning att byta den. Den tätar den runt mot oljan så O-ringen som gör det. Prins och kanske rinner i något skit. Så, jag var hämta O-ringar. De här satserna finns ju olika hårdheter. Jag är lite dålig på det men jag tror att det ska vara typ 80 eller 90 square eller vad det heter. Ni får rätta mig om jag har fel. Om det är till typ Åkerman och sånt här så jag för mig att det skulle vara 90. Köper du en sån här sats på Biltema och det så jag vågar inte svara på vad de är på men jag för mig att de är mycket lägre så att det är nog inget jag skulle sätta i sånt här tror jag. Det är smidigt när det bara är en O-ring. Så sött men det känns lite konstigt. Vi testar den. Vi ska ju svetsa om muffen där så jag vågar nog inte köra upp den i 200 bar i alla fall.
skjuter ut den här packningen. Jag vet inte vad den ska gå på, men på en traktor och det så kan ju det kanske 150 eller något. Jag vet inte riktigt, men så. Kanske skjuta med att vi får packa om den. Ja, precis. Ja, nu är det bara att skära av och svetsa muff också. Ja. Så vi tar och sätter ihop denna först så slipper vi fundera på det. Det blir perfekt. Jag kollade de här packningarna. Och han ville att vi skulle byta dem ifall de såg dåliga ut. Och vad jag kan se så tycker jag att de ser bra ut. Det känns inte som att vi behöver byta dem. Nu är den lite på sned. Så här snedfylla eller vad man nu säger. Det är som dig menar du? Eller som dig. Så. Då tar vi och provkör den. Ja. Vi tar och fixar på slangarna här och så. Så. Den här får vi göra om för den hade fått sig en knäck här så det går inte att använda den. Om ni tycker det ser fint ut här så är det för att Björn inte har städat. Han sköter inte sitt jobb. Ja. Det är ditt område, Claes. Så då. Ja, det är bara att hålla tummarna att det inte läcker. Det verkar bra. Gött det. Det blir lite snabblackering bara. Så, det får duga. Ja. Den kolven kommer nog inte vara tät så himla länge med tanke på att kolvstången var så dålig på den. Men det håller väl ett tag beroende på hur mycket de kör med den. Men nu ska det nog funka ett tag tror jag. Så vad du säger om det, Björn? Det funkar väl så länge det funkar. Ja.
Ja, det blir lite småklipp denna gången så blir det lite av varje. Ja. Lite projekt, lite här och var Ja. på gården. Lite gårdsfix som behövde göras. Så det blir lite av varje. Men tack för att ni tittat. Ni får ha det. Ha det, hej. Hej. Så syns vi nästa gång. Ja, ha det. Ha det, Hej. hej.